tvättstugan. Och sen så har vi kopplat på nya dammsugaren som vi fick. Fixat nya telefonerna. Och sen har jag suttit med massa pappersarbete. Så dagen har sprungit iväg och jag har fått massa gjort. Nu är jag på väg med Tille, Jossan och Filippa till affären. Filippa ska kolla, vänta lite. Filippa ska kolla lite kläder. Och sen så ska vi gå in och köpa godis och grejer till helgens kalas och tjejmiddag. Dagen. Så att det blev en hel del att bära bort. Det är tur att man har många barn. Kör lite barnarbete så här på kvällskvisten. Ja, släng i skiten då. Ja. Nu har de alltså tagit ner våra balkonger. Nu är vi helt inlåsta här. Frågan är hur länge. Där uppe bor vi. Utan balkong. Åh, vad fint. Va? Nu kör ni sista racet innan ni ska sova, eller hur? Ja! Ja, ni ska... Jaha! Förlåt, fast. Det börjar redan bli mörkt. Ja, det är jättemörkt. Nu ska vi i alla fall gå ner i tvättstugan och hänga upp tvätten som jag startade för 45 minuter sedan. Ja, fast någon här... Sen så ska ni gå och sova. Och den här ska vi slänga in, ja, precis. Ja. Så gott. Ja. Ses vi imorgon? Ja. Eller hur? Ja. Får du ha en sån bra natt? Ja. Puss, puss. Älskar dig. Ja. Jag älskar inte dig. Christian kollar på fotboll. Maxim pluggar. Och kollar fotboll. Mm. Ja. Kan du koncentrera dig? Ja. Det är smart. Ja, det är du är jättesmart. Det har farmor alltid sagt om dig. Det har hon aldrig sagt. Det har hon alltid sagt att du är smart. Ska vi fråga henne nästa gång? Mm. Ja. Farmor har sagt att du är smart. Och det är du. Jättesmart. Jag ska gå ner och hämta tvätten. Sen så ska väl jag också kolla fotboll. Ja, vi ses imorgon.